Lektion 1. Koloniala äventyr. Har du någonsin tänkt på hur det skulle vara att utforska Colonial Williamsburg som om du vore en resenär i öknen eller djungeln? Det låter fascinerande. Att föreställa sig det historiska sammanhanget ger så mycket djup till upplevelsen. Exakt. Tänk dig själv navigera genom de dammiga gatorna, omgiven av människor klädda i 1700-talskläder. Och ljudet från den livliga marknadsplatsen skulle verkligen föra dig tillbaka i tiden. Ja, och med tanke på hur resenärer från olika regioner interagerade med lokala kulturer kan det göra det ännu mer intressant. Definitivt. Blandningen av traditioner och seder skulle skapa en levande gobeläng av livet då. Det är fantastiskt att tänka på de utmaningar de ställdes inför, vare sig de var i okända länder eller när de navigerade genom koloniallivet. Rätt. Att anpassa sig till en ny miljö, oavsett om det är i en djungel eller en kolonial stad, kräver mycket motståndskraft. Och att utforska den historiska betydelsen av deras interaktioner kan avslöja så mycket om vår egen historia idag. Lektion 2. Cocktailsamtal. Det låter intressant. Har du några favoritcocktailrecept som du tycker om att göra? Definitivt. Jag älskar att blanda ihop en klassisk mojito. Det är uppfriskande och perfekt för alla tillfällen. Mojitos är jättebra. Kombinationen av mynta och lime ger verkligen en livlig smak till drycken. Exakt. Och det är så enkelt att göra. Blanda bara myntabladen, tillsätt lite limejuice och fyll på med sodavatten. Har du någonsin experimenterat med olika frukter? Jag har hört att lägga till bär kan ge det en unik twist. Ja. En bärmojito är förtjusande. Den tillför en söt och syrlig smak som kompletterar myntan perfekt. Det låter läckert. Jag kanske måste prova det nästa gång jag är värd för en sammankomst. Det borde du definitivt. Det är alltid en hit bland vänner, och det ser vackert ut också. Presentation är nyckeln. Jag älskar att servera drinkar med färsk fruktgarnering för att göra dem ännu mer tilltalande. Lektion 3. Reseförseningar. Jag hörde precis att vårt flyg är försenat, vilket är frustrerande. Nej då. Det kan vara ett sånt krångel, särskilt när du har anslutningsplaner. Rätt. Om ditt flyg är försenat kan du behöva vänta på nästa shuttle, vilket kan kasta bort hela ditt schema. Exakt. Jag försöker alltid kontrollera flygstatus i förväg, men förseningar kan vara så oförutsägbara. Det är sant. Ibland känns det som att du är utlämnad till flygbolagets beslutsfattande. Har du någonsin haft en lång försening som helt förändrat dina resplaner? Ja, jag fick en gång vänta i timmar, och det fick mig att missa min hotellincheckning. Det är det värsta. Jag försöker ha lite snacks och en bok till hands för säkerhets skull. Bra idé. Det hjälper till att fördriva tiden och distrahera dig från frustrationen. Lektion 4. Ingenjörsdrömmar. Jag har funderat på mina planer för framtiden, och jag vill verkligen studera ingenjör på universitetet. Det låter som ett fantastiskt mål. Engineering erbjuder så många spännande möjligheter. Exakt.
Jag är särskilt intresserad av maskinteknik eftersom jag älskar att arbeta med maskiner. Det är jättebra. Det är ett så mångsidigt område med tillämpningar i olika branscher. Ja, och jag tror att ingenjörskonst kommer att tillåta mig att kombinera kreativitet med tekniska färdigheter. Absolut. Har du tittat på några specifika universitet som har starka ingenjörsprogram? Jag har. Jag funderar på ett par skolor som är kända för sin forskning och innovation. Det är smart. Det är viktigt att hitta ett program som passar dina intressen och karriärmål. Jag håller med. Jag är också exalterad över möjligheten till praktikplatser som kan ge praktisk erfarenhet. Lektion 5. Ljudet av säckpipor. Säckpiporna har ett distinkt ljud som är lätt att känna igen. Tycker du inte? Absolut. Det är något så kraftfullt och känslosamt med ljudet de producerar. Det är sant. När jag hör säckpipa tänker jag genast på firande och minneshögtider. Ja, de väcker ofta en känsla av tradition och koppling till kulturarvet. Har du någonsin sett ett liveframträdande? Energin är bara elektrisk. Jag har. Att se en skicklig piper spela är fascinerande. Det är som att de berättar en historia genom musik. Exakt. Sättet de styr instrumentet på är verkligen imponerande, speciellt under livliga låtar. Och det är fascinerande hur säckpipor används i olika kulturer runt om i världen, inte bara i Skottland. Ja, det visar verkligen musikens universella tilltal och dess förmåga att förena människor. Lektion 6. Kontraktsförhandlingar. Jag håller med. Vi kan lägga till i kontraktet för att säkerställa att allt är klart framåt. Det låter bra. Finns det några andra termer som du tycker att vi bör diskutera innan vi slutför det? Ja, jag tror att vi bör gå över tidslinjen för leveranser för att undvika förvirring senare. Bra poäng. Att ha en tydlig tidslinje hjälper till att hålla alla ansvariga och på rätt spår. Exakt. Det är också viktigt att beskriva betalningsschemat för att säkerställa att allt är transparent. Ja, tydlighet i betalningar är avgörande för att upprätthålla en god arbetsrelation. Och hur är det med sekretess? Ska vi inkludera en klausul om det? Absolut. Att skydda känslig information är avgörande för båda parter. Jag håller med. När vi slutfört dessa detaljer kan vi gå vidare med tillförsikt. Lektion 7. Olympiska memorabilia. Inför de olympiska sommarspelen finns det så mycket spänning och minnen att samla på. Absolut. Det är fascinerande att se hur olika länder hyllar sina idrottare och kulturer. Ja, och variationen av varor, från nålar till kläder, speglar verkligen andan i spelen. Jag älskar hur människor samlar på föremål som representerar deras favoritsporter eller idrottare. Det skapar en känsla av anknytning. Definitivt. Jag minns att jag såg en samling vintage olympiska affischer som var fantastiska. De är fantastiska. De fångar essensen av spelen och historien bakom dem.
Och väl framme vid spelen delar fansen ofta med sig av sina erfarenheter och minnen, vilket ökar spänningen. Ja. Det är en hyllning av inte bara sport, utan också av enhet och internationell vänskap. Jag är spänd på att se vilka nya trender som kommer att dyka upp under nästa OS. Lektion 8. Konfliktlösning. För att lösa de konflikter vi har stått inför, låt oss hoppas på en lösning som tar itu med allas problem. Det låter som ett konstruktivt tillvägagångssätt. Öppen kommunikation är nyckeln i dessa situationer. Absolut. Det är viktigt att lyssna på varje inblandad part för att förstå deras perspektiv. Ja, och att hitta en gemensam grund kan hjälpa till att bygga förtroende och främja samarbete. Jag håller med. Vi kanske skulle kunna ordna ett möte där alla öppet kan dela sina tankar. Det skulle vara en bra idé. Ett säkert utrymme för dialog kan leda till positiva resultat. Exakt. Jag tror att om vi arbetar tillsammans kan vi hitta en lösning som gynnar alla. Ja, och det är viktigt att följa upp efter resolutionen för att säkerställa att alla känner sig nöjda. Definitivt. Att hålla kommunikationslinjerna öppna kommer att förhindra framtida missförstånd. Lektion 9. Monarkidebatten. I vissa länder pågår en debatt om monarkins framtid, särskilt på platser som Kanada, Australien och Nya Zeeland. Ja, det är ett intressant ämne. Folk har olika åsikter om huruvida monarkin är aktuell än idag. Exakt. Vissa hävdar att det representerar tradition och stabilitet, medan andra ser det som föråldrat. Jag kan förstå båda perspektiven. Det är en delikat balansgång mellan att hedra historien och att anamma moderna värderingar. Rätt. Och monarkins roll kan variera avsevärt från ett land till ett annat. Ja, och allmänhetens känslor kan förändras över tid, särskilt med yngre generationer. Jag undrar hur framtida ledare kommer att navigera i denna debatt när samhälleliga värderingar fortsätter att utvecklas. Det ska bli fascinerande att se hur dessa diskussioner utvecklas under de kommande åren. Absolut. Monarkins framtid skulle kunna omforma nationella identiteter i dessa länder. Lektion 10. Buckingham Palace. Buckingham Palace, kungafamiljens residens, öppnades först för allmänheten under 1990-talet. Det stämmer. Det var ett viktigt ögonblick för monarkin och allmänheten. Ja, att tillåta besökare att utforska palatset gav en ny nivå av tillgänglighet till kunglig historia. Absolut. Det är fascinerande att tänka på alla händelser och ceremonier som har ägt rum där under åren. Exakt. Palatset är inte bara ett hem, det är en symbol för monarkins arv. Och arkitekturen är fantastisk. Varje rum berättar sin egen historia genom konst och inredning. Ja, och jag älskar hur ceremonin för väktarbytet lockar så många besökare. Det visar verkligen upp de traditioner som fortfarande upprätthålls idag. Jag undrar hur kungafamiljen tycker om att dela sitt hem med allmänheten. Lektion 11. Musikaliska duetter. Ett år spelade jag duetter med en annan tjej som också var där för att spela piano, och det var en så givande upplevelse.
Det låter som väldigt roligt. Att spela musik tillsammans kan skapa ett speciellt band mellan musiker. Absolut. Vi tillbringade timmar med att öva och det var fantastiskt att se hur våra stilar kompletterade varandra. Jag kan tänka mig. Det måste ha känts fantastiskt att synkronisera sitt spelande och skapa vacker musik tillsammans. Ja, och vi uppträdde till och med på några konserter, vilket bidrog till att bygga upp vårt självförtroende på scenen. Att uppträda inför publik kan vara nervpirrande, men det är samtidigt så spännande. Exakt. Varje föreställning lärde oss något nytt om scennärvaro och lagarbete. Och det är ett underbart sätt att dela din passion för musik med andra, tycker du inte? Definitivt. De upplevelserna fick mig att uppskatta glädjen av samarbete inom musik ännu mer. Lektion 12. Undervattensunderverk. Har du någonsin utforskat strukturen under vattenytan? Revet och undervattenslivet som omger det är särskilt vackert. Ja, det har jag. Att snorkla över ett rev är som att komma in i en helt annan värld fylld av livfulla färger och fascinerande varelser. Det är verkligen hisnande. Sättet solljuset filtrerar genom vattnet och lyser upp allt är magiskt. Absolut. Jag älskar att se fiskstim pila runt korallerna. Det känns som att du är en del av en levande målning. Och mångfalden av marint liv är häpnadsväckande. Varje dik avslöjar något nytt och oväntat. Ja. Jag finner mig ofta fängslad av de små detaljerna, som hur vissa fiskar interagerar med sin miljö. Exakt. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att skydda dessa ekosystem för framtida generationer. Definitivt. Att stödja bevarandeinsatser kan hjälpa till att bevara skönheten i våra hav. Jag hoppas att fler får chansen att uppleva det underverket på egen hand. Det är verkligen oförglömligt. Lektion 13. Rena utrymmen. Det är alltid en bra känsla att ha en ren plats. Jag tycker att det gör en enorm skillnad i mitt humör. Jag håller helt med. En städad miljö kan vara så lugnande och uppfriskande. Ja, det är fantastiskt hur röran kan skapa stress, medan ett organiserat utrymme kan främja avkoppling. Absolut. Jag känner mig ofta mer produktiv när min omgivning är snygg och välordnad. Rätt. Dessutom är det lättare att fokusera på uppgifter utan distraktioner runt omkring. Exakt. Och det är något tillfredsställande med att slutföra en städuppgift, tycker du inte? Ja, den känslan av prestation är givande, och den inspirerar mig att hålla ordning och reda. Jag känner likadant. Det är som att skapa en fridfull fristad i ditt hem. Definitivt. Ett rent utrymme kan vara en underbar flykt från vardagens kaos. Lektion 14. Reseförseningar. Jag har hört talas om långa köer vid säkerhetskontrollen på flygplatsen, och jag hoppas att det inte blir alltför frustrerande att hantera. Ja, dessa rader kan vara ett riktigt tålamodsprov, särskilt när du är sugen på att resa. Exakt. Det känns alltid som att tiden går så långsamt när man står i kö. Jag vet vad du menar. Jag försöker komma tidigt bara för att slippa stressen med att rusa. Det är ett smart drag.
Det ger dig tid att koppla av och ta ett mellanmål innan ditt flyg. Ja, och det är skönt att ha lite tid att kika i butikerna eller läsa en bok. Absolut. Att behålla ett positivt tänkesätt kan göra hela upplevelsen roligare. Exakt. Även om det finns förseningar kan det hjälpa dig att navigera bättre genom att hålla dig lugn. Ja, och jag påminner mig alltid om att så småningom kommer jag att vara på väg till min destination. Lektion 15. Sportprogram. Sedan 1970-talet har Sport Kanadas program kritiserats av några som känner att de behöver förbättras. Ja, jag har hört den debatten. Vissa anser att finansieringen kan fördelas bättre för att stödja idrottare. Exakt. Det är avgörande att investera i program som verkligen gynnar idrottare och främjar deras utveckling. Absolut. Att se till att idrottare har tillgång till rätt träning och resurser är avgörande för deras framgång. Ja, och vissa hävdar att fler gräsrotsinitiativ kan hjälpa till att odla talang från en ung ålder. Jag håller helt med. Att bygga en stark grund kan leda till ett mer konkurrenskraftigt landslag i framtiden. Det är intressant att se hur den allmänna opinionen påverkar politiska förändringar inom idrotten. Ja. Förespråkande för bättre stöd kan göra en betydande skillnad för blivande idrottare. Jag hoppas att konstruktiva diskussioner leder till positiva förändringar för den kanadensiska sportens framtid. Lektion 16. Tidsperspektiv. Det verkar som en oerhört lång tid att leva, eller hur? Ett helt sekel kan kännas överväldigande. Ja, när man tänker efter är 100 år en betydande tidsrymd fylld med otaliga upplevelser. Exakt. Det är fascinerande att tänka på hur mycket världen förändras under en så lång period. Absolut. Tänk bara på alla tekniska framsteg och kulturella förändringar som har inträffat. Ja, och berättelserna om dem som genomlevt betydande historiska händelser måste vara otroliga. Definitivt. Det är en påminnelse om hur varje generation formar framtiden med sina val. Det är sant. Att reflektera över det förflutna kan hjälpa oss att uppskatta nuet och planera för framtiden. Ja, och det uppmuntrar oss att göra det bästa av den tid vi har. Det handlar om att hitta mening i våra upplevelser, oavsett hur långa eller korta de kan vara. Lektion 17. Impulsivt köp. Ibland agerar vi impulsivt när vi handlar, och vi bör ta tid att tänka efter innan vi köper. Absolut. Det är lätt att fastna i nuet och köpa saker vi egentligen inte behöver. Ja, och då ångrar vi ofta de besluten senare och insåg att vi kunde ha sparat de pengarna. Exakt. Jag försöker ge mig själv en ångerfrist innan jag gör några större köp. Det är en bra strategi. Det hjälper till att utvärdera om föremålet verkligen är värt det. Ja, och det möjliggör mer genomtänkta utgifter, vilket kan leda till bättre ekonomiska vanor. Jag håller helt med. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra val och deras inverkan på vår budget. Definitivt. Att ta tid att väga för- och nackdelar kan hjälpa oss att fatta smartare beslut.
Det handlar om att hitta balans och se till att våra inköp stämmer överens med våra värderingar och behov. Lektion 18. Miljöhänsyn. I förorterna kommer luftföroreningsnivåerna att sjunka om vi tar betydande steg mot hållbarhet. Ja, och det är uppmuntrande att se fler människor som förespråkar renare luft och hälsosammare samhällen. Absolut. Stora bilföretag spelar en avgörande roll i denna omställning genom att utveckla miljövänliga fordon. Definitivt. En övergång till elbilar skulle kunna minska utsläppen avsevärt och förbättra luftkvaliteten. Ja, och tekniken går snabbt framåt, vilket gör elfordon mer tillgängliga och effektiva. Jag är exalterad över framtidens transporter. Det är viktigt för att skapa en hållbar miljö. Exakt. Att stödja politik som främjar grön teknik är avgörande för vår planets hälsa. Ja, och det är inspirerande att se samhällen gå samman för att driva på förändring. Jag tror verkligen att kollektiva åtgärder kan leda till en ljusare, renare framtid för alla. Lektion 19. Vandringsleder. Det låter bra. Jag har alltid velat utforska några närliggande vandringsleder som erbjuder vackra vyer. Absolut. Att vandra är ett fantastiskt sätt att få kontakt med naturen och njuta av naturen. Ja, och det är ett perfekt tillfälle att få lite motion medan du njuter av landskapet. Exakt. Det är något så uppfriskande med att vara omgiven av träd och frisk luft. Jag håller med. Dessutom är känslan av prestation efter att ha slutfört en vandring otroligt givande. Ja. Det är fantastiskt hur naturen kan föryngra ditt sinne och själ. Har du något favoritspår du skulle rekommendera? Ja, det finns en härlig stig som slingrar sig genom skogen och leder till ett fantastiskt vattenfall. Det låter vackert. Jag skulle gärna kolla upp det någon gång. Lektion 20. Elbilar. Det skulle vara bättre än det tidigare. En del trodde att elbilar skulle bli vanliga inom en snar framtid. Ja, det är fascinerande att se hur snabbt tekniken utvecklas inom fordonsindustrin. Absolut. Elektriska fordon blir mer populära och många människor inser deras fördelar. Exakt. De är inte bara bättre för miljön utan också ofta billigare att underhålla över tid. Rätt. Och i takt med att laddningsinfrastrukturen förbättras blir det lättare att äga en elbil. Ja. Det är spännande att tänka på hur elbilar kan förändra våra städer och minska föroreningarna. Jag håller med. Övergången till elfordon kan spela en viktig roll för att bekämpa klimatförändringarna. Definitivt. Det är ett steg i rätt riktning för en mer hållbar framtid. Jag hoppas att fler överväger att byta när medvetenheten ökar. Lektion 21. Inuitutbildning. Det är inspirerande att se hur inuitbarn nu går i skolor och får tillgång till utbildning som en gång var begränsad. Absolut. Utbildning öppnar så många möjligheter för dem att lära sig och växa i sina samhällen. Ja, och det är fascinerande att tänka på hur vuxna inuiter nu arbetar i en mängd olika yrken och bidrar till deras ekonomi.
Exakt. Denna förändring hjälper inte bara till att bevara deras kultur utan låter dem också frodas i det moderna samhället. Det är underbart att se blandningen av traditionell kunskap och samtida färdigheter som lärs ut. Ja, och att ha tillgång till utbildning kan ge dem möjlighet att göra val som påverkar deras liv positivt. Jag håller med. Det är avgörande för den yngre generationen att ha förebilder som kan vägleda dem genom deras utbildningsresa. Definitivt. Utbildning kan överbrygga klyftor och hjälpa dem att få kontakt med bredare samhällen och samtidigt hedra deras arv. Det är uppmuntrande att bevittna dessa framsteg och att tänka på potentialen för framtida generationer. Lektion 22. Planera framåt. Jag har insett att planering i förväg och att hålla dig till ditt schema verkligen kan hjälpa till att hantera dagliga uppgifter mer effektivt. Jag håller helt med. Ibland är det utmanande, men att ha en plan kan göra stor skillnad. Exakt. Jag tycker att skriva ner saker hjälper mig att hålla mig fokuserad och organiserad hela dagen. Ja, och det är tillfredsställande att bocka av uppgifter när du slutför dem, eller hur? Absolut. Det ger dig en känsla av prestation och motiverar dig att fortsätta. Men jag förstår också att oväntade saker kan dyka upp, vilket gör det svårt att hålla schemat. Ja, flexibilitet är viktigt, men att försöka behålla lite struktur kan verkligen hjälpa. Exakt. Allt handlar om att hitta en balans mellan planering och att vara anpassningsbar. Jag tror att med övning blir det lättare att hantera båda effektivt. Lektion 23. Tullstation. Ja, det finns en betalstation på vägen som kostar $2, så det borde vi planera för i vår budget. Det är bra att veta. Det är alltid smart att ta hänsyn till extra kostnader när du reser. Absolut. Det är lätt att glömma vägtullar, och de kan läggas upp om du inte är försiktig. Säkert. Jag försöker ha lite kontanter till hands ifall vi stöter på vägtullar på vår rutt. Det är en bra idé. Att ha exakta förändringar kan göra processen smidigare också. Ja, och det kan spara oss tid, så vi behöver inte fumla runt efter mynt. Exakt. Att planera för dessa små utgifter kan hjälpa oss att hålla koll på vår resebudget. Jag håller med. Allt handlar om att göra resan så problemfri som möjligt. Definitivt. Jag ser fram emot vår resa, även med vägtullarna inkluderade. Lektion 24. Laga autentiska rätter. Ja, snåla inte med tamarindpastan och fisksåsen om du vill ha den autentiska smaken i din maträtt. Absolut. Dessa ingredienser tar verkligen fram smakerna och skapar en riktig kulinarisk upplevelse. Jag har lärt mig att kvalitetsingredienser kan göra en enorm skillnad i slutresultatet. Exakt. Det är värt att investera i dem för att verkligen fånga essensen av köket. Har du någonsin provat ett recept som inte har de rätta ingredienserna? Ja, och det var en besvikelse. Smakerna kom helt enkelt inte ihop som de borde. Det är så sant. Det är fantastiskt hur mycket några få nyckelingredienser kan höja en maträtt. Jag försöker alltid följa autentiska recept noga för bästa resultat.
Jag tycker att det är ett bra tillvägagångssätt. Matlagning ska handla om att hedra kulturens tradition och smaker. Lektion 25. Universitet i Quebec. University of Sherbrooke och Bishops University erbjuder unika upplevelser, särskilt i ett övervägande fransktalande område. Ja, medan franska är det officiella språket i regionen, erbjuder båda universiteten program på engelska också. Det är ett utmärkt tillfälle för studenter med olika bakgrunder att studera där. Absolut. Det möjliggör ett rikt kulturellt utbyte och förbättrar inlärningsmiljön. Jag tycker att det är fascinerande hur dessa institutioner blandar språk och kultur i sina läroplaner. Ja, och det förbereder eleverna för en globaliserad värld där tvåspråkighet är en stor fördel. Definitivt. Dessutom kan det vara en livsförändrande upplevelse att bo i ett så levande samhälle. Jag håller med. Blandningen av språk och kulturer skapar en dynamisk atmosfär för personlig utveckling. Det är spännande att fundera över möjligheterna för studenter vid dessa universitet. Lektion 26. Slottssidor. Han kom med idéer till ett slott på kullen, Pellets slott, vilket låter spännande. Ja, men det är intressant att notera att det inte skulle vara ett dragigt slott från det förflutna. Modern design kan ändra på det. Exakt. Föreställ dig ett slott som kombinerar historisk charm med samtida bekvämligheter. Det skulle vara en unik blandning av gammalt och nytt, vilket gör den inte bara vacker utan också beboelig. Jag tror att modern teknik kan förbättra dess funktionalitet också. Absolut. Det är spännande att föreställa sig hur arkitektur kan utvecklas samtidigt som man respekterar historien. Ja, och ett väldesignat slott kan bli ett vackert landmärke för framtida generationer. Definitivt. Det skulle vara underbart att se hur ett sådant projekt kan inspirera samhällsengagemang. Jag håller med. Det kan bli en symbol för kreativitet och innovation inom arkitektur. Lektion 27. Perfekt picknickplats. Ja, det finns en vacker park med en sjö som är perfekt för en picknick eller en lugn promenad. Det låter härligt. Jag kan tänka mig att njuta av en solig dag vid vattnet med god mat. Absolut. Landskapet skulle göra för en avkopplande dag utomhus, omgiven av natur. Ja, och det är ett bra sätt att varva ner och fly vardagens liv och rörelse. Jag tror att det skulle vara en bra idé att packa en picknickkorg med lite snacks och drycker. Definitivt. Dessutom är det alltid trevligt att ta med en filt och njuta av en måltid i friska luften. Jag håller med. Det är de små stunderna som dessa som skapar bestående minnen. Ja, och att spendera tid utomhus kan vara föryngrande för sinnet och kroppen. Jag ser fram emot vår picknick. Det kommer bli en underbar utflykt. Lektion 28. Snygg topp. Jag älskar den här toppen. Det är snyggt och prisvärt. Vad tycker du om det? Det ser bra ut. Färgen passar dig verkligen, och passformen är smickrande. Tack. Jag drogs till det eftersom det kombinerar både komfort och stil utan ansträngning. Exakt.
Det är alltid trevligt att hitta något som ser bra ut utan att bryta banken. Ja, och jag tror att mångsidiga plagg som denna kan kläs upp eller ner för olika tillfällen. Definitivt. Det är en garderob som kan mixas och matchas med olika outfit. Jag håller med. Att investera i kvalitetsbaser är nyckeln till en funktionell garderob. Ja, och det är alltid tillfredsställande att hitta något du älskar till ett bra pris. Jag kunde inte hålla med mer. Jag tror att jag definitivt kommer att lägga till detta till min samling. Lektion 29. Schemalägga besök. Innan du schemalägger några besök tycker jag att det är en smart idé att planera vår resplan. Absolut. Det hjälper till att säkerställa att vi får ut det mesta av vår tid och inte missar något viktigt. Exakt. Det är lätt att bli överväldigad om vi inte har en tydlig plan på plats. Ja, och att veta vad vi vill se och göra kan göra upplevelsen mycket roligare. Jag håller med. Dessutom tillåter oss att prioritera våra platser som måste ses. Definitivt. Säg till om du har några specifika platser i åtanke som du vill ha med. Jag ska. Att samarbeta kring resplanen kan också göra planeringen roligare. Ja, och det är spännande att tänka på alla äventyr vi kommer att ha på vår resa. Jag kan inte vänta. Det här kommer att bli en fantastisk upplevelse. Lektion 30. Olympiska prestationer. Han gick till Oregon State University och vann guldmedaljen i de olympiska spelen som mycket ung ålder av 21, vilket är en riktig prestation. Det är otroligt. Att vinna en OS-medalj i så ung ålder är en anmärkningsvärd bedrift. Absolut. Det visar inte bara talang utan också engagemang och hårt arbete. Ja, och det måste ha varit spännande att representera sitt land på en så prestigefylld scen. Exakt. Pressen och spänningen i att tävla i OS är enorm. Jag kan bara föreställa mig hur mycket träning och uppoffringar som krävs för att nå den nivån. Ja, och det är inspirerande att se unga idrottare uppnå sina drömmar och sätta nya rekord. Definitivt. Det uppmuntrar andra att fullfölja sina passioner och sträva efter storhet. Jag hoppas att han fortsätter att inspirera nästa generation av idrottare med sin berättelse.